I en värld där vi nästan svämmas över av data från olika sensorer. Där kan sensordata revolutioneras genom sammanslagningen av AI och IoT. Det här förändrar hur vi kan interagera med teknik och hur teknik kan interagera med oss. Sensordata kryddat med AI ger dig insikter bortom diagram eller datapunkter. Ökade insikter minskar resande, sparar pengar och gör data mer lättförståeligt. Vi innoverar IoT för en smartare, grönare framtid. Häng med på resan.